Är det morgonbuset? Är det morgonbuset? Vad är detta för någonting? Vad är detta för någonting? Vad är det för någonting under täcket? Vad är det för någonting under täcket? Vad är det för någonting under täcket? Jag har fått världens finna här. Jag tycker det här är väldigt tråkigt, men det har råkat bli lite gläst med uppladdningar på min kanal här. Det har ju liksom aldrig varit min tanke, som ni säkert vet. Men jag, precis som alla andra, går också igenom liksom så här jobbiga perioder med sociala medier. Jag kommer in i perioder där jag hatar sociala medier. Jag önskar att jag inte hade några som helst plattformar. Jag vill bara radera min TikTok, min Instagram, min YouTube, allting bara så här försvinna och aldrig använda det mer. Och det grundar sig även väldigt mycket i att ni vet när man ser alla andra, och alla andra visar ju alltid upp de endaste positiva delarna av sitt liv, och det är det enda man får se. Och när man själv liksom, precis som alla andra, inte bara har positiva delar i sitt liv, så känner i alla fall jag att jag kan börja må väldigt dåligt över mina negativa delar. För att man blir ju bara matad med det här positiva på positiva på positiva, och man får inte riktigt se det negativa. Även fast man kanske innerst inne vet att allting är inte positivt, så känns det dåligt. Och det är ofta så det börjar för mig. Och då går det lite ut över också vad jag vill lägga upp. För jag känner ju i grund och botten att det är väldigt bra att dela med sig av allting. Och jag tycker det är väldigt viktigt för min del att jag i mina vloggar och mitt material på Instagram och sånt här, att jag delar med mig av både det bra och det dåliga. Och så mina vloggar här, att allt behöver inte vara en jättestor uppståndelse, ett jättestort evenemang. Man måste inte göra någonting jättekul, jätteroligt, jätteinspirerande varje dag, utan det är okej att ha dagar där man inte gör så mycket. Men när det blir så här, man bara blir bombarderad med folks jättepositiva liv och vad de har klarat av, och ni vet, vi har köpt hus, jag har tagit ekonomerna, så ni vet, man bara, allt det här, och man själv bara känner att man har misslyckats. Och det går lite utanför när jag ska blogga och sånt här, för då känner jag liksom att ja, men det jag gör är skittråkigt. Det jag gör, ja, alltså det är ingen som vill se på det, och då vill jag inte blogga. Ja, det har varit lite så på senaste tiden, och det bästa man kan göra när man liksom så här fastnar i ett sånt ställe där man inte liksom kommer vidare med någonting och man har en ganska negativ syn på det man ska göra, det är bara att skit i det. Låt det vara. Gör något annat så länge. Kom tillbaka till det när man har ett bättre mindset. Och det är det jag har gjort. Hela förra veckan sket jag mina sociala medier. Jag har inte redigerat, jag har inte spelat in någonting, jag har inte liksom fixat med någonting till Instagram, inte lagt upp någonting där. Alltså ni vet, ingenting. Jag har bara totalt skitit i det. Nu sitter vi här. Och jag är tillbaks på banan igen och känner mig taggad av att vlogga idag och taggad av att göra saker. Jag kände att jag bara ville säga någonting, för att jag känner mig lite dålig när jag liksom inte uppdaterar här, och jag vill uppdatera ofta. Ja, det är bara sånt som händer. Det kommer hända igen. Som sagt, ibland behöver man bara släppa grejer och gå vidare och sen så komma tillbaka. Och så får det vara bara. Men jag ska äta upp mitt frukost och så kör vi igång med den här dagen, och den här dagen kommer bli jätterolig. Jag har en jätterolig sak planerad. Så innan jag börjar med dagens projekt så måste jag bara fixa lite smågrejer med vloggen som ska komma upp idag. Eftersom jag tog den här lilla pausen och så har det blivit helt konstigt. Och den vloggen som kommer upp idag skulle egentligen kommit upp i för några dagar sedan, på söndagen som vanligt, och så blev det inte så för jag har inte hunnit, ja ni vet. Men jag måste bara fixa lite visningsbild och sånt, för jag hann inte det igår när jag höll på med det.
På tal om kontoret nu när jag sitter här inne, så nästa vlogg. Var taggade på den om ni tycker om att rensa och organisera och sånt, för att det ska jag nämligen göra här. Alltså jag har skjutit upp på det så himla länge, för att här är verkligen, alltså det här är en fucking soptipp här inne. Alltså här ser jag för jävligt ut, här är så stökigt och äckligt och här är så mycket saker, så det är liksom så här. Ingen av oss orkar städa här inne, för att det är så mycket saker i vägen så det går inte att städa. Och det är ingen av oss som orkar flytta på grejerna. Och så bara vi skiter i det, så på torsdag ska jag ta tag i det. Jag ska bära ner massa saker i källaren, fixa här. Så håll utkik efter nästa vlogg. I våras så planterade jag ju massa blåklint. Min tanke med det var att de skulle jag plocka till midsommar. Så att vi kunde använda blåklinten till att göra midsommarkransar. Men min blåklint blommar för fullt nu. Och det är veckan innan midsommar och de kommer liksom hinna dö innan dess. Jag vill inte slösa på dem, jag vill inte att de, slösa kanske är fel ord, men jag vill liksom inte att de ska bara dö utan att jag har fått användning av dem på något sätt. Så jag fick den briljanta idén att jag skulle göra en liten fotografering. Och det här kanske inte ni alla vet om mig, men för flera år sedan så var jag ju extremt intresserad av fotografering och fotograferade väldigt mycket. Och det jag tyckte var roligast, det var att ta självporträtt. Speciellt ute i naturen. Och när jag kollar tillbaka på bilderna och sånt här så tycker jag ju att jag var väldigt duktig. Och det var mycket det intresset som gjorde att jag sökte programmet jag gjorde i gymnasiet. Men under gymnasietiden så svalnade mitt intresse för fotograferingen så himla mycket. Mycket för att det blev ett lite så här måste. Sen har jag liksom aldrig riktigt kommit tillbaks till det här fotointresset. Vilket jag väldigt gärna hade velat, för att det är väldigt kul att fotografera. Jag har även så här nu under åren lyckats glömma bort ganska mycket saker. Så jag är inte lika tekniskt bra på liksom kameran och så här. Och jag ska faktiskt fotografera våra bröllopsbilder. Men jag vill ha övat lite innan. Så att jag känner min kamera lite bättre. Jag känner den väldigt bra så här när jag vloggar och filmar och så. Men jag känner den inte så bra när det kommer till fotografering. Så jag tänkte att ni ska få hänga med på den här fotograferingen. Min planering i huvudet är, jag ska med i blåklinten. Som lite props liksom. Det ska vara självporträtt ute i naturen. Jag vet ett ställe där vi fotar vid. Jag hoppas bara att det liksom ser bra ut när jag kommer dit där. Jag tänker att jag ska ha ganska naturlig sminkning. Jag ville ha mitt naturliga hår. Så lite så här lockar. Så det ska jag försöka fixa till. Jag vill typ göra några, typ två flätor eller någonting så här som sitter ihop här bak. Jag vet klänningen jag ska ha på mig. Jag vet typ hur jag vill att det ska bli. Ta bort mascarafläckarna. Det behöver inte vara helt perfekt. För det bästa med bilder är att man kan redigera dem. Så om där är någon fläck eller liknande som är där den inte ska vara, så kan jag redigera bort den. Samma sak med den här jävla finnen. Den ska jag redigera bort i bilderna. Ganska naturligt liksom. Jag gjorde bara så här enkel ögonskugga, lite definition här ute. Jag tog inte så jättemycket mascara. Jag vill att fransarna ska se ganska naturliga ut. Jag ska avsluta med ett setting spray bara. Jag ska ha en läppfärg, men jag håller fortfarande på att dricka mitt kaffe här. Så jag har inte borstat tänderna än, så det ska jag göra. Och sen ska jag ta på läppfärgen. Alltså jag har så mycket grejer här på mitt skrivbord. Eller skrivbord, sminkbord. Alltså alldeles för mycket saker. Detta är också ett sånt här rum som jag har tänkt att jag ska organisera lite längre fram. Vi tar först kontoret, sen ska vi köra här i badrummet, för här behövs också, ja men, fixas lite. Okej, håret. Det här tycker jag är jättesvårt. För jag, alltså jag är inte så duktig på att sätta upp mitt hår. Alltså jag är nog bra på liksom så här typ locka håret och styla håret på det sättet. Eller typ göra en blowout eller liknande. Men jag är skitdålig på att göra typ uppsättningar.
Jag vill heller inte använda massa produkt nära hårbotten för att jag brände min hårbotten i helgen. Så jag har ganska ont. Vi har lite verktyg, en sån här liten kam, lite klämmor och annat. Sen så har jag även såna här små såna här gummiband. Jag har ju min lugg som jag inte tycker om. Och den har jag ju tänkt ska liksom så här vara med i flätan lite. Men sen vill jag ändå ha lite hår som hänger här runt ansiktet liksom. Sådär kanske. Om jag typ börjar fläta detta håret här. Fläta är verkligen en sån här sak som jag är alltså värdelös på. Okej, fuck that. Jag vet att man kan istället för att fläta att man gör så här istället. Virar det liksom. Sådär. Och så lite provisoriskt. Aj, en liten klämma där kanske. Alltså jag vill typ ha något sånt här också när jag gifter mig. För jag vill inte, alltså jag vill inte så här helt uppsatt hår. Det är inte en frisyr som jag är så här bekväm i liksom. Jag tycker om att ha håret nere. Alltså jag skulle vilja göra någonting här framme liksom. Att jag, när man sätter upp luggen på något sätt. Som sagt, jag och uppsättningar inte bra kombination. Men sen också så här viben med den här frisyren vill jag heller inte. Alltså jag vill inte att den ska vara så här perfekt. Jag vill att håret ska se lite så här vilt ut liksom. Jag tänker om jag tar snurrar denna så här och så vill jag typ att de ska, de här två sidorna ska mötas. Jag vet inte hur mycket ni, aj! Hur mycket ni ser. Jag vet inte, kameran är ganska dålig på att fokusera så den lär väl hoppa ur fokus. Ja, precis. Ni ser inte ett skit. Men jag tänker, jag sätter en gummisnodd här. Jag hatar så här när annat hår fastnar. Och sen typ, om jag tar håret igenom så här kanske. Jag hade ju kunnat sätta en klämma liksom här. Men jag vill typ inte det. Eftersom jag ska futta med blommorna, jag vill, det ska vara mer fokus på blåklinten. Åh gud, nu fick jag något i ögat. Jag vill liksom inte ha massa smycke eller massa grejer i håret som tar ifrån fokus från blommorna. Men om jag kanske bara tar lite av håret här och snurrar runt. Så att man kanske inte ser gummibandet, tänker jag. Alltså jag behöver fan öva på en frisyr till, alltså bröllopet. Behöver hitta någon tutorial typ på YouTube och bara så här öva på att göra det hur många gånger som helst. Jag ska dricka upp min kaffe och borsta mina tänder. Läppbalsam såklart. Även läpparna tänker jag så här lite naturligt, så Clarins lipstain, min favorit, bara för att få lite extra färg. Jag ska fixa till håret lite, för jag tvättade igår. Och sen så liksom så här, jag har inte stylat överhuvudtaget. Så lockarna är ju liksom, alltså mitt hår bara så här vågigt liksom. Det är inte särskilt definierat. Så jag tänker att jag ska försöka bara, alltså det här. Den här frisyren var fan inte särskilt fin här på sidan. Kommer att vara ett helvete att redigera bort alla klämmorna också. Jag ska bara så här blöta ner håret lite och försöka liva upp lockarna lite. Så man får lite den här typ sommar beach känslan lite så här. Typ jag har tagit ett dopp i havet. Mitt hår har självtorkat. Jag har fått lite självfall så. Det är lite det jag typ ut efter. Ta lite så här curl cream. Bara för att få ner frisset en aning. Och så ska jag gå och diffusa det lite. Mitt hår är fortfarande fuktigt. Men jag ska låta det lufttorka lite. Jag tycker det typ, alltså det blir typ bäst då. För då blir det så här. Det ser ut som att jag liksom inte har brytt mig. Men alltså det här håret här vill jag typ bara så här locka till. För att eftersom jag klippte den här jävla luggen. Så blir det, alltså den blir aldrig bra om jag inte
stylar den. Den har ingen förmåga att göra någonting bra själv. Lite hårspray här på toppen bara för att hålla det lite mer i schack. Så, något sånt här. Du ska ju bara lufttorka lite mer, det är fortfarande fuktigt. Jag bytte mina örhängen som jag har i de här andra hålen. För jag hade så här guldiga stjärnor och jag kände typ att det passar inte in. För nu så, det är blommorna i något mönster, där är typ mönster på min klänning. Jag känner att det blir för mycket i olika former. Så jag ville bara ha något så här simpelt. Jag tog lite så här, ja men, lite så här typ diamant och något annat som mer är diskret. Outfit. Egentligen så skulle jag vilja ha en så här... jag vet inte, typ någon ljus, ganska typ långklänning, så här flowy liksom, typ i något linnetyg, något så här, någon sån klänning. Äger jag en sån klänning? Nej, det gör jag inte. Så jag får ta det bästa jag kan hitta. Och det blir den här klänningen, den köpte jag till Maddes student. Alltså jag har faktiskt använt den här ganska mycket. Och den har en lös tråd. Och jag tror typ denna blir bra. Alltså där är ju blommor på den. Men det är ganska diskret. Jag tror inte att det blir för mycket. Även fast jag liksom ska hålla i blommor. Jag tror det blir fint. Kolla där inne. Titta så söt. Ligger och sover precis som en människa. Nu får ni vara beredda på lite sämre kvalitet här för att jag kan inte filma med vloggkamera nu som ni säkert förstår. Men jag tänkte bara så här gå igenom lite grejer som jag kommer använda och så. Det är säkert någon av er där ute som är intresserad av fotografering och sånt här som vet väldigt mycket. Som kanske tycker det här är kul. Eller om ni inte alls vet någonting men ändå vill veta lite mer. Jag känner kanske inte att jag är så bra på att förklara saker. Jag är inte bra på att lära ut. Men kameran jag har i alla fall, jag brukar få jättemycket frågor om kameran. Men det är en Canon EOS M100. Ses inte mer. Men jag hade inte rekommenderat den här kameran. Av två anledningar. Ett, man kan connecta till telefonen. Men bara över wifi. Vilket är bra om jag är hemma. Men om jag exempelvis ska ut och fotografera som idag. Så kan jag inte göra det. Det hade varit så mycket bättre om det hade varit connection över Bluetooth. För då hade jag kunnat connecta mobilen. Och det hade varit så mycket lättare att ta självporträtt. För då kan jag använda mobilen för att styra kameran. Vilket jag inte kan göra nu för att det är bara över wifi. Två. Det finns inget uttag för en mikrofon. Och det spelar inte så stor roll om man bara vill ha kameran till att fotografera. Men om man använder kameran som jag gör till att vlogga så är det skit. Det är därför det är så jävla dåligt ljud i mina vloggar. För att jag kan inte använda mikrofon till denna kameran. Och nästa kamera när den här totalt ger upp. Då kommer jag absolut skaffa en kamera där jag kan sätta i mikrofon. För mitt ljud, alltså det är hemskt. Det är verkligen det. Sen objektivet som jag har på alltså när jag vloggar. Det är från Sigma. För er som så här inte vet så mycket om kameror. Alltså själva kamerahuset spelar inte så stor roll. Jag vet att det som många liksom så här upplever att de vill ha med vad folk tycker är en bra bild. Det är typ när det är väldigt suddigt i bakgrunden. Att motivet liksom är ganska skarpt. Kanske att man så här vill ha lite vidvinkel och sånt här. Det är inte kamerahuset som gör det utan det är objektivet som man använder. Och jag skulle helt klart rekommendera att antingen att man har en systemkamera om man fotograferar mycket. Eller en sån här som är lite så här hybrid typ. Det här är inte riktigt en systemkamera. Jag har en systemkamera men jag föredrar typ den här. För den är, alltså, den är så gammal. Den är fortfarande jättebra. Men jag gillar att det är touch och sånt på den här. Som sagt, det är objektivet som gör allting. Som den här är då Sigma någonting i 16 mm så att den är ganska vidvinkel liksom. Hade önskat att den var lite mer men det är så sjukt dyrt. 1.4 och det är liksom så här. Nu ska vi säga så jag säger rätt. Ett lågt bländartal ger den här suddiga bakgrunden. Så jag försöker alltid leta efter objektiv som liksom har så lågt som möjligt. För det är det jag tycker om och jag vet att det är det många är ute efter. Men det är i alla fall det här objektivet jag använder när jag vloggar. Men jag ska inte använda det idag när jag ska fota. För jag ska ju fota porträtt.
Och då har jag ett Canon Lens EFS 24mm, den här är 2.8, men det blir ändå så här fin, blurry bakgrund. Det här, alltså det här objektivet är jättebra för porträttfotografering. När det är lite så här mer vidvinkelt så blir det lite konstigt. Alltså typ, ansiktet blir liksom, ja men utdraget till sidorna typ och blir mindre i mitten. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. Så jag tycker det är mycket bättre med ett sånt här objektiv. Nu har inte jag använt det här på hur länge som helst. Så det här är till och med dammigt. Det är även väldigt enkelt att använda, litet och smidigt. Sen det här är liksom till Canons vanliga systemkameror. Alltså själva fattningen här. Så jag har en adapter. Mount adapter. EF EOS M till Canon sån här M-serie kameror. Så man sätter på objektivet på adaptern. Jag ska ta av det här objektivet. Och sen så sätter man ju då på adaptern med objektivet. Det är också det här jag tycker om väldigt mycket med den här kameran, för att om jag exempelvis vill spela in någonting eller fota någonting och jag vill använda mina gamla objektiv som jag har haft till min systemkamera, så kan jag fortfarande göra det med hjälp av den här adaptern. Det här objektivet är skitbra, även mitt 50mm är också skitbra, så jag vill gärna kunna använda dem. Och det kan jag göra så här. Jag måste bara kolla om jag fortfarande spelar in, för jag spelar in med mobilen och det är så osäkert. Jag vet inte om jag ska så här prata jättemycket om alltså hur man gör. Jag tror jag kommer köra på den här som är så här manuell exponering. Och då kan man ställa in allting. IOSen försöker jag alltid ha så lågt som möjligt. Det är det som gör att ju mindre ISO menar jag. desto mindre brus blir det i bilden. Men sen samtidigt så släpps det heller inte in lika mycket ljus. Och det, om det är mörkt ute behöver man ha en högre för att kunna få mer ljus. Men nu ska jag vara utomhus och då 100 funkar. Jag brukar vilja ha en ganska ändå hög slutartid. Särskilt om jag så här ska röra mig och sånt. Och nu ska jag vara utomhus också, så jag kommer nog behöva ha alltså högsta möjliga, bara för att bilden liksom inte ska bli överexponerad. Och sen så kommer jag ha lägsta bländarantalet som går här. 2.8 är det lägsta på det här objektivet. Just för att jag vill ha det här, den här suddiga bakgrunden som jag tycker är fin. Och sen andra inställningar som jag har. Jag fotar i RAW. Bilderna som du tar kommer att se ganska tråkiga ut. Färgerna kommer inte synas så mycket. De kommer vara ganska dova och tråkiga. Så om man fotar med RAW så måste man redigera efteråt för att få känslan man vill ha med bilderna. Men när man då använder RAW så får man ju också mer frihet till att få bilderna att se ut så som man vill. Att förmedla den känslan man vill. Man kanske vill att bilden ska kännas lite varmare. Eller att det ska vara kallt eller vad som helst. Och man får lite mer frihet att göra det när man fotar i RAW. Jag fotar alltid i RAW. Jag brukar typ göra det på mobilen också. Sen har den så här självutlösare, och det är det jag kommer använda när jag tar bilderna. Egen självutlösartid, jag har här 5 sekunder, 10 bilder, men man kan ju välja typ 10 sekunder och sen att den tar typ hur många bilder man vill och så bara man posar och ja, ni fattar. Det är lite tricky att ta självporträtt, man behöver absolut öva lite, men när man väl har fått in teknik så blir det lättare. Jag kommer även ta med mig stativet som jag har. Alltså jag vet inte vad det är för märke eller så här, men jag tror jag köpte på typ Mediamarkt eller någonting någon gång. Det var jättedyrt. Och det är ganska stort och bumsigt. Alltså men det är väldigt bra till när man fotograferar. Så det kommer jag ta med mig så att jag kan sätta. För att jag tror nog att jag kommer ta typ alla bilder så här. Jag bara gillar det formatet. Alltså jag lägger bara upp bilder på i princip Instagram. Och då är det liksom det här formatet som gäller. Så jag kör det när jag fotograferar. Och samma sak, alla andra bilder jag har är i det formatet på min mobil. Så jag känner bara att det är lättare att bara ha alla bilder ståendes, blir det väl. Thank you.
Jag tror att jag har hittat ett bra ställe här. Jag tänker liksom här bakom mig. Här är ändå skugga. Solen lyser inte direkt på. En sak som jag också letar efter är att det liksom är väldigt grönt. Här var ändå ganska grönt, men alltså typ alla gräsmattor är ju helt förstörda. De är typ helt gula. Här var det bara lite gult jämfört med andra ställe. Men här har det ju liksom varit så här mycket skugga. Så där är det mycket grönare. Jag la mig här lite i gräset. Och sen så tog jag också lite bilder med mobilen. Tänkte det var lika bra att passa på när jag ändå var här. Det var ganska skönt här i skogen. Det är ganska svalt. Det är väldigt varmt idag. Alltså min mobil slutade fungera för att det var så varmt. Men sen nu när jag flyttade in här i skogen så blev det mycket bättre. Jag tror i alla fall att jag har fått ihop några bilder som blir bra. I alla fall kanske 4 stycken. Jag kanske ångrar mig när jag ser dem på datorn. Men det känns ändå som det var ganska lätt att så här hitta fokuset och så. Jag börjar bli kissnödig nu. Så jag får bege mig hemåt så jag kan kissa. Jag bytte bara snabbt om nu när jag kom hem. För som jag sa innan ska jag ha klänningen på midsommar. Så jag hängde upp den igen och hängde in den. Så att den är ren tills dess. Jag tror att vi har fått våra papper. Vårt vigselbevis. Hindersprövning intyg. Så nu så kan jag och Sebbe boka vårt bröllop. Alltså äntligen. Alltså vi båda två har... Ja, mest jag var stressad över det, för liksom vi har ju velat boka det så att vi liksom vet när det blir av. Och nu äntligen. Nu ska jag sätta dem här i vatten. Det här blir skitfint. Alltså typ så här vill jag göra lite när vi ska duka på bröllopet också. Ha lite vaser så här och bara sätta ut så här fina blommor. Jag kanske funderar lite på att möjligtvis typ odla mer blåklint. Nu vet jag inte när det blir av. Men om vi odlar mer så att det kommer upp nya och så hade jag kunnat ha det på bröllopet. För det är jättefina färger. Alltså jag älskar blåklint så det hade ju varit jättefint. Så nu är det dags för importering av alla bilderna. Det här tar en jäkla tid för mig, för jag har så dåligt med minne så jag måste lägga in så här några få bilder i taget så att de hinner liksom ladda upp sig på iCloud. Och det tar jättelång tid eftersom det är så stora filer, så det här är ett litet evighetsprojekt. Det är alltid roligare när man liksom får se bilderna väl på datorn, för då kan man också se om de liksom har blivit bra, om fokuset är bra. Det är sånt jag inte kan se på den här lilla skärmen. Nu har jag redigerat lite bilder. Jag tyckte ändå det blev ganska bra. Med tanke på att jag inte har fotograferat på länge och det här varit lite test, så är jag nöjd. Men nu måste jag göra lite middag. Jag håller på här och lagar mat och fixar disk. Jag har kokt potatisen lite helt ut här. Jag ska göra typ så här smashed potatoes. Kål och lök, och så ska potatisen också ligga här och så in i ugnen sen. Men jag tar en liten paus nu för jag och Sebbe ska bara ut och gå en runda. Thank you.
Alltså mitt smink är helt förstört, för jag använde sån här spray SPF innan vi gick ut och gick. Jag har allt nere i lungorna och i min hals. Och det blir så äckligt i ansiktet. Men jag tänkte att grönsakerna ska få vara inne i ugnen i typ 2 timmar. Och bara så här riktigt grillas. Jag ska spela lite nu. Vi ska spela lite Fortnite. Jag tänker att jag gör det nu under tiden som maten tillagas. Och sen så får jag fixa lite här. Jag hade behövt ta lite disk och sånt. Ska vi hoppa eller? Ja. Var fan är ni? Åh oh shit, vad skjuter de på mig, jag vet inte. Jag har de skjuta? Ja, de sköt på mig. Jag satt alldeles för länge vid datorn. Den där SPF-sprayen fuckade mitt smink totalt. Det är därför jag inte tycker om den. Alltså den har såhär löst upp hela min mascara och det har bara kladdat och svidit och... Vad hemskt. Och just det, jag hade en sak som jag ville ta upp också för... Alltså det blir så jävla dumt. Men jag skrev på min Instagram att jag tänkte att jag skulle ha en vloggvecka. Så jag skulle liksom vlogga varje dag. Sen skulle ni få en video varje dag i veckan. Och jag bad er ställa frågor. Men det som blir så dumt. Ett, jag glömde screenshotta frågorna. Så jag har liksom inte dem sparade. Två, jag insåg ju att jag har inte tid. Åh, gud vad det svider mina ögon. Jag måste ta av detta innan jag... Fortsätt att prata. Vad fan var det jag sa? Jo, jag kommer inte ha alltså tid att spela in den. För att denna vecka blir ganska begränsad. För vi ska iväg i helgen. Jag hade typ hunnit spela in denna veckan. Det hade gått. Men det har varit lite jobbigt. Men sen så insåg jag att jag har absolut ingen tid att redigera. Nästa vecka är det midsommar. Vi ska iväg redan på onsdagen. Och kommer inte vara hemma. Alltså har jag inte tillgång till min dator och kan inte redigera. Alltså det är en massa andra saker som ska göras när vi är iväg. Jag behöver handla mat och sånt till midsommar. Jag behöver fixa med det, laga mat. Och sen lite annat smått och gott. Och sen så är vi iväg onsdag till måndag kväll. Det var bara dumt tänkt av mig. Jag tänkte inte framåt. Det blir ingenting med det. Men förhoppningsvis kan jag göra det. Lite senare i sommar. Och just det, vi bokade ju vigslan idag. Så nu har vi ett satt datum. Jag kommer inte säga när. Men vi vet det i alla fall. Och nu kan vi liksom börja planera runt om det. Och liksom... men så här, nu vet jag typ när jag ska fixa mitt hår. Och vi vet när vi kommer behöva köpa kläder och skor och sådana saker. Och... Redan nu ska jag börja leta efter lite grejer second hand och så här. Det får vara allt på vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den. Att det har varit kul att hänga med idag. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!